Haha. Smart och billigt och du kan få i princip vilken upplevelse du vill, va? Är det så här vi reser i framtiden? Ja, för jag tror att det är ganska många som kommer vilja åka till den gamla världen också, eller hur? Framförallt till vår del av den gamla världen där det finns gott om orörd natur och solen skiner och vågorna glittrar som idag, va? Det är inte bara i Stockholms skärgård det är vackert. Lillehammer är en fantastisk plats. Jag heter Stefan Hyttfors, jag kommer dit den 23 maj för att träffa er på Reseliv och prata om framtidens resenäring. Om varför vi inte bara ska jubla över att allt fler kommer vilja åka till oss, utan varför vi också måste omfamna ny teknik och visualisera alla resurser vi har och dela på dem på ett mycket mer effektivt sätt. Så vi får behålla allt det här vackra. Vi ses 23 maj i Lillehammer.